Det är inte bra heller att bara släppa dem iväg bara. För de hittar inte hem, de klarar sig inte. De kommer att leta tills de dör. Jag tycker det är dåligt från kommunen att inte hjälpa medborgarna på något sätt. För det krävs inte mycket. Det är en sån kanske räcker så här liten bit någonstans. De har ingen användning av det. Men de vill inte. De är inte villiga att hjälpa. Det är hela mitt liv så jag vet inte vad jag ska göra som pensionär faktiskt. Så det jag har kommit hit och några timmar och brukar och inte behöva sitta i rummet hemma och fundera på problemen och lösa. Så kommer jag här och koppla av. Alltså. Det betyder väldigt mycket faktiskt. En timme tog oss städa. Kolla, förbättra om det behövs någonting. Spika fast någonting. Alltså någonting har jag att göra så att annars det blir jättejobbigt att vara hemma hela tiden när man sitter hemma. Visst det finns hemma att göra också men inte på samma sätt man kopplar av. Ja, de snackar många år att det ska gå någon väg här. Det ska gå någon väg. Och sen många år de snackar att de har byggt där en sån idrottshall. Såna beach boy hall. Men de fick inte från Vägverket att bygga på grund av de visste inte om vägen ska gå här eller bakom där. Är det en tre alternativ de hade. Makedonien hade jag hela tiden sen liten grabb. På trädgården, vi hade en hyreshus och vi hade trädgård. Så jag hade, inte så kanske i så mängd så mycket, men några stycken hade jag. För tradition nästa, det var Anna Hus och de duvor som de flyger med dem. Så de vet inte, jag vet inte heller. Så de säger vi vet ingenting. Du kan stanna så länge. Men det är att sitta i ovisshet hela tiden och sen vänta vad händer. Och jag vet inte hur det blir. Kommer man komma hit en dag och vara snurrar så då blir det kanske bli svaga och du kan komma och se ta dem då, en och en. De hittar inte man så dör de så där. Till exempel när några kom hit nu från Syrien och så. Och de vill ha duvor. De har vana i sitt hemland där. Och så frågar de om vad kan jag fixa. Plats för duvor. Jag säger till kommunen att kan ni inte, sa jag, att ge oss en plats eller allting kan ni bygga upp sådana duvkolonier så att vad heter de som vill ha kan hyras ut. Kan vi hyra ut den och skriva kontrakt med kommunen? Ja, men de går inte med på det heller. Det vet jag inte vad man ska göra. Det ska kännas så jävligt. Alltså. Ja, därför jag kämpar. Jag vet inte hur många kvällar jag sover inte. Du vet, jag lite drömmer. Fan, vad ska jag göra om de blir inte där? Ja, jag hoppas att det blir bra. Hoppas, men jag vet inte.